Jag ska försöka mig på konststycket att fixa gångjärnet på min bärbara dator. Den vänstra sidan har på något sätt gått sönder. Jag vet inte vad som har hänt, men det är väl ganska vanligt, förstår jag, att de gör det. Nu vet inte jag hur många skruvar som ska bort här, men jag skruvar bort allihopa. Så länge de är lika stora allihopa så. Spelar ingen roll. Det här är en Acer. Den köpte jag, tror det var 2013 eller något sånt. Jag kommer inte ihåg när, kanske det var tidigare ändå. Den är borta och där har vi. Den där skruven var lite annorlunda han. Nej, kanske inte. Var det jag som tyckte det bara. Kanske var något skräp i spåret så att han inte. Ja, den där kanske inte behöver ta bort. Jag tror att det är ett fäste som har gått sönder, alltså själva plasten. Varför vill han inte släppa den där skruven för? Nåja. Den där skruven hade jag tagit redan. Okej. Jag tror att alla skruvar är borta. Det är på den här sidan. När man öppnar. Så jag liksom trycka här då. Så att han inte bryter upp alltihopa. Ska vi se om man får upp den här. Vad har den tagit vägen nu då? Vad har min sprätt tagit vägen? Där. Ja, vi kan väl ta den här sidan som redan är. Ska vi ta ur den? Då har jag efter mycket om och men fått isär min bärbara dator här. Jag vill ha lite mer ljus. Så. Så. Det här gångjärnet är sönderbrutet. Jag har ingen aning om hur det har gått till, men den är trasig i alla fall. Det går ju bra så länge datorn bara står på samma ställe, men när man vill vika ihop den och sen vika upp den då blir det lite konstigt. Så jag vet inte riktigt hur jag ska laga den där. Fick jag massa kablar under där också.
skruvarna där har ju ingen som helst funktion just nu. De bara ligger där, men jag får inte upp dem heller. Förmodligen så, den där kanske jag får loss. Ja, jag fick loss den, men den vill ju inte släppa den. Förmodligen är det plasten under och som håller kvar den. Jag ser ju inte heller. Viker upp den där och kan göra det. Nej, det är de där, okej. Då förstår jag. Det är plasten som har spruckit och de här med gängen i då, som de värmer ner i har ju då lossnat naturligtvis. Så det måste jag lösa på något sätt. Eventuellt superlim eller gorillalim och sen lite bakpulver eller något sånt. Okej, ska vi ta och visa här då. Här ska vi titta. Här. Där ser ni har 3 små hål. Ett hål, det närmsta där, har jag lagt i den här lilla blanka som ni ser vid sidan av här borta. Så har jag 2 stycken kvar som ska i. Jag har inte droppat in någon lim än, men jag ska droppa i Loctite. Och sen efteråt så ska jag blanda till lite bakpulver och Loctite över det där. Så får vi se hur det blir. Jag hoppas väl att det blir bra i alla fall. Det har funkat på andra grejer som jag har hållit på med. Det här var lite extremt bara för det var väldigt krångligt och trångt att komma åt och öppna den här datorn. Och sen när man har dasslock till händer och ska hålla på med mikroskopiska saker. Det fungerar inte riktigt längre som man gjorde när man var yngre. Men jag ska ta och prova på det här. Det är ju inget fel på datorn så att jag vill ju att den ska fungera då. Det gör den ju naturligtvis. Jag behöver inte stänga lock, men om jag ska få för mig att jag ska ha med mig datorn någonstans. Då är det inte roligt när det här gångjärnet viker upp hela fronten när man viker upp den. Här är det ju då okej fortfarande. Så att jag ska ta och droppa i lite Loctite i den där. Så återkommer jag när jag har fått ihop allt det här och självklart ska jag faktiskt prova bakpulver i den här som jag sa. Så jag återkommer när jag har fått ihop det här och att det fungerar. Okej, då ska vi se här. Och naturligtvis då så stängde den där eller kameran då. Jag antar att jag är i fokus. Okej, då ska vi se här då. Ska vi köra igång den här. Så där vart det då. Jag märkte ganska snabbt att jag har ju köpt nytt bakpulver så att den här burken är ju helt ny och det är Garant. Jag tror jag köpte den på Willys. Om jag inte minns helt fel. Men det härdade jättesnabbt jämfört med det bakpulver som jag haft tidigare och det kommer jag inte ihåg var det kom ifrån.
Här hann jag inte med alls. Det liksom bara pang så var det stenhårt. Men som tur var så gjorde en liten test först då. Så att det var ju svårt att få till var någonstans man skulle lägga. För att jag hade inget annat än den här som sitter fast i bordet nu. Där lossnar den. Som en gammal klubb. Vad heter det? Glasspinne. Som jag hade i bakhullret med då. Jag har haft en sån här pytteliten sked. Eller i slev kan man nästan säga att det var. Jag hittade inte på den så det fick bli en gammal glasspinne. Det fungerade utmärkt så nu ska den där sitta och härda ett tag då. Så att nu ska jag bara ha på den här och lite kablar som uppenbarligen hade lossnat. Den här kabeln som sitter här, den lossnade så att jag fick inte på den igen då innan jag fick den här delen då, men nu kommer jag ju få på den. Så jag var orolig att nu har jag sabbat alltihopa, men det hade jag inte gjort. Så att vi ska prova att få på den. Vi ska ha en kabel där också. Var är den någonstans då? Där. Öppna den där. Så. Och så är den öppen. Och den är öppen till tangentbordet där. Så då ska vi ha ner den där. Så. Och vi ska ha in den här lilla kabeln i här. Det är sånt här som jag inte gillar. Det är sånt här smått pill. Där är den i. Så drar vi tillbaks den där. Så. Sen den där. Så. Krångel, pust och stön. Och trångt. Så. Så, nu sitter de fast. Och sen är det tangentbordet. Jag ska trycka fast den här. Ska vi se. Ska den in där. Sen ska de där skjutas tillbaka. Så där. Ja, det där gick ju jättebra. Datorn blev bättre och det där var superstabilt i gångjärnet. Så där har han inte varit sedan den var ny. Det fungerar riktigt bra där med superlim och bakpulver faktiskt. Men det är alltid ett men. Jag har skruvat ihop alltihopa. Kablarna är helt rätt ihopsatta. Det var bara 3 kablar. Det är den stora kabeln till tangentbordet och så är det en kabel som går till på- och av-knappen här. Och sen är det en kabel till som gick till någonting här mitt på. Jag vet inte vad det var. Så att den är ihopskruvad och alltihopa såg ut till att fungera tills jag skulle trycka på knappen. Händer absolut ingenting. Så jag mätte upp om det kom ut ström här. Det kom ut 19 volt. Men från den knappen och ner till moderkortet så kommer det inget. Den ska ju skicka en impuls då och slå igång alltihopa, men det gör den inte. Så jag har varit ut på nät och letat efter en utbyteskabel
kontakt då. Och det är ju ett helt kretskort. Ni ser det på bilden som jag lägger upp här. Det är ett kretskort då, och sen är den där lilla kabeln då. Eller det är såna platta kablar. Och jag har alltså haft den här öppen jättemånga gånger och gjort andra saker. Och satt ihop den och det fungerar jättebra. Men idag gjorde det inte det. Och det är väl bara för att det här fungerade jättebra då. Det låter ingenting utan det är precis som den skulle vara helt ny. Men, det är så det är. Så att jag ska skicka efter en ny sån här, det är lite kretskort med kabeln på då. Som ni ser på bilden. Och 119 kronor och sen 8 eller 9 kronor i leverans. Det kan man väl stå ut med. Så länge det fungerar då. Fungerar det inte, ja, då är det ju bara så. Det var allt för den här videon. Ingen är fullkomlig, inte ens jag. Jag hade inte räknat med att det skulle gå så här, men det gjorde det faktiskt. Vi ses i nästa video. Hej då.